Vi kan väl alla vara eniga om att det är få ting här i världen som är bättre än en rykande färsk croissant. Lydia Didriksson slet med att finna den perfekta croissanten i området och bestämde sig för att ta saker i egna händer. Och för 3 år sedan så öppnade hon fransk bakeri här på Vigra. Varför fransk bakeri? Det är något som ligger närt. Det är väldigt kärt. Jag kommer från Ryssland. Och Ryssland har alltid haft sån nära förhåll eller kulturell, väldigt närkulturell vill jag säga, till Frankrike. Och jag har alltid älskat Frankrike och allt franskt och, fransk och Paris och sånt. Jag har varit själv många gånger där. Och var på utkik efter goda croissanter här i Ålesund. Och då blev jag skuffad kvar gång. Jag spiste något skuffad kvar gång. Och så bara började jag baka själv hemma och pröva ut olika uppskrifter och sånt. Hur lång tid tog den processen? Från du då började att skulle utveckla det som jag regnar med. Dock har nog uppskrivit på croissanter. Hur var den processen då? Det tog cirka 2 år vill jag säga. Jag prövde olika uppskrifter, blev förnöjd, inte förnöjd. Jag prövde på vänner och vad jag likte. Det var ju göj också. Och då kom jag fram till en uppskrift som faktiskt tar 3 dagar. 3 dagar att laga croissanterna. Så för att ha croissanterna på fredag, begynner jag eller på onsdag. Och då gjorde det så att det blir något med smaken. Det utvecklar smak över de 3 dagarna. Är det det som är på något sätt hemligheten bak som, hvis vi ska ge ett tips till folk som sitter hemma och ser på det, så är hemligheten att ta sig extra god tid? Extra god tid på allt, det är absolut som för exempel med bröd. Visst du brukar lite mindre gär kanske, om det är törrgär eller färskgär, och så ger gärna dagen lite extra tid i lite köligare temperaturer så utvecklar det smaken. Och då kanske du mer förnöjd med resultatet. Gärbakst bakar var det producerat samma dag. Och hvis vi inte säljer det den dagen så vi fryser inte och inte säljer det nästa dag. Det är på en måte mot våra principer. Det gör inte vi. Ja, kan du då ge, för exempel, hvis det är lite igen, kan ge dig då väck till? För det var vanskeligt att beregna. Nu är vi flinkare på det och hur mycket vi ska baka. Men när vi öppnade så var det massa igen av och till. Så vi körde till kyrkogen för exempel. Eller till politistation, till ambulansstation. Så det var också bra för det. Mm. Du nämnde för exempel panettone, så fransk julbolle, julebröd och sådana typ ting. Hur går det på en så liten plats? Folk är laj av tedliga ting, folk har lagt av samma utvalg, tänker jag. Det var jag också för någon år sedan före jag öppnade bakeri. Och där tänker jag att jag vill ha nya smaker, jag vill uppleva nya ting. Speciellt nu i coronatiden när vi inte kan resa och få den upplevelsen av nya smaker och uppleva och spisa ny mat. Sant? Det tänker jag folk alltid vill ha och söka efter. Tänker du då att det är möjligt i framtiden att utvida och öppna fler bakeri, för exempel i Ålesund? Nu jobbar vi med ett projekt som har varit lite hemligt för tiden, men kanske börjar öppna upp lite. Vi tänker att ha, eller vi jobbar med att ha utsalg i Ålesund. Utsalg till att börja med i centrum. Det kommer snart nyheter om det. Men det är ju väldigt spännande. Och har du då fått tak i lokalet och börjat konkret att jobba med det? Ja. Hur är det då blir likande? Det blir i centrum. Nej, jag tror efter jul, januari, börjar vi att komma fram med nyheterna. Men nu vill jag bara skapa lite spänning.